För att använda Pay Air, rikta kameran mot en QR-kod på skärmen. Föremålet hamnar nu i din kundkorg. Klicka på Till kassan och verifiera med din PIN-kod. Du kan ändra betalkort och leveransadress. Och slutligen så drar du knappen till höger för att bekräfta betalningen. Banken verifierar nu ditt kort och butiken tar emot din order. Så enkelt är det att betala med Pay Air. Pay Air, en bättre shoppingupplevelse.